över mig. Nej, nej. Jag såg ju dig. Du var så himla bra. Du var så himla bra. Hit var dig. Hej. Hej. Sluta, Erik. Hej. Hej. En gång till. Sitt här. Vad då? Du har gjort väldigt mycket. Nej, vad tror du? Ja, vad gör du idag? Okej, okay, det blir skumt för oss. Kasta till dig. Alltså, vad fan ska jag göra? Tråkigt. Ja, men jag hade inte det. Vad gör du? Åh. Nej, men.